välkomna in till en ny video från franska Alperna. Otroligt. Alltså det är strålande sol, vi ska åka skidor. Äta fondue. Ja, vi ska shoppa, vi ska upptäcka staden Megève som vi är i, säger man så? Megève Jag säger Megève. Megève, ja. Det är en svinmysig stad och vi ska visa er runt här. Alltså byn där nere ska ju vara som en Winter Wonderland. Ja, det är ju en scen från, eller ett helt avsnitt typ från Emily in Paris när de är här. Så att ni kommer känna igen det. Hur känns det på skidor då? Ja, jag är ju ganska nybörjare på skidor. Så det här kommer bli väldigt spännande för mig, ska jag säga er. Vi ska börja här med en liten grön backe ner. Men kommer du bjuda på någon liten skön? Vurpa? Ja, säkert. Det som lockar mig det är att jag vet att jag får en Aperol sen och en liten fondue. Annars hade jag aldrig åkt. Alltså Alperna är perfekta för mig, för vet ni vad jag skulle vilja göra? Jag skulle bara vilja sitta på en utservering i solen, sola mig lite, äta gott, dricka gott, gå ner till ett spa, sen på kvällen gå ut och äta, ha det mysigt. Och det kan man ju också göra i Alperna, alltså man kan ju leva så också. Speciellt när vädret är så här, nu är det lite kallt idag, nu är det -10, men alltså det är ju strålande sol och blå himmel. Men här blir det blir varmt i solen. Ja, liksom. Det är jätteskönt. Så du är ju mer advanced åkare. Så att Krippa kanske tar med er på någon röd eller någon härlig backe. Men där kommer inte jag vara. Jo då. Så att vi kickar igång egentligen med att åka ett åk. Och sen ska vi till en jättetrevlig lunchrestaurang och äta. Och den ligger ju också på en topp. Ja, uppe på en jättefin topp. Så ni kommer få se en otrolig utsikt. Så låt oss kicka igång då. Yes. Yeah. Hola. Hallå! Alltså hur mysigt. Här dricker man en liten Aperol. Du dricker en liten bärs. Du gillar ju det här på ett sätt. Jag har ändå åkt 2 åk. Otroligt åk. Kippis, du måste filma mer i backen. Ja, alltså, men jag kanske ska. Inte specifikt mig, men jag tycker att det är jättebra. Då kan vi kolla på din progress också. Ja, du har ju blivit en riktig skidåkare. ta del av min progress. Ja, men det tycker jag. Visst vill ni ta del av hennes progress? Alltså jag har ändå blivit bättre. Jag har faktiskt bara åkt i 2 dagar. Jag tycker att du är otrolig. Alltså otrolig kanske jag att ta i. Vad säger du? Ska vi, om man tittar, ska vi upp på den där lilla alptoppen där uppe? Dit ska vi. Dit upp. Ja. Men har ni sett hur vackert det är här? Okej, dra ett litet svep så här. Det är så fint här. Nej, så nu är det nu väntar en blå backe och sen så åker man ner till en liten sittlift och så åker man upp till den här toppen och så finns det 2, du vet den här dit vi ska, La Pet eller vad den heter, L'Alpet. Ja. Den är ju otrolig, den har jag sett på massa olika Instagram-grejer. Där äter man i alla fall ostfondue. Vi har varit där en gång innan. Jag är bara lite nojig över att det är så kallt ute och att de kommer vägra servera ute. Ja, jag vet. Det är ju för kallt. Alltså, vi i Sverige är ju van vid den här kylan. Alltså vi tar ju av oss. Fransmännen håller ju på att dö nu när det är 7 minus. Alltså de är ju så, no, 6 minus. Så kanske man inte säger. Men de är liksom, de är så skärrade. Alltså man får inte äta ute, man får inte vara ute. Det är typ så varning. Igår var det ju orange varning, så här, fara för livet när det var -10. Ja, vi bara, vad är det som är en fara för livet? De bara, -10 grader. Vi får se helt enkelt om vi får sitta inne och äta fondue eller om vi kan få flörta till oss och sitta ute. För vi är ju vikingar, vi klarar oss där ute. Sen sa ju Vorge... Swedish Vikings. I'm Viking, you know. I can sit outside. Yes. Nej, men sen sa ju Vorge att det finns en till restaurang där, kommer du ihåg? Och det var ju exakt samma, att man bara skulle åka den upp och så skulle den ju ligga sen, där. Ja. Så vi måste i alla fall titta om den är där. Det är bra att Vorge var här och gjorde lite prep hon gjorde research. Det uppskattar vi. Sen efter det, då börjar ju den stora funderingen hur jag ska ta mig ner. För då är det bara svåra backar där uppe. Nej, det kommer gå så bra. Hur tänker du? Vad är din plan för mig för idag? Men jag tror att det är en liten blå och sen så är det grönt nästan hela vägen ner. Tänker att jag ska åka hela den. Det tänker jag. Åh gud, lägg in mig sen. Det blir perfekt vloggmaterial. Alltså jag tycker det är så bra vloggmaterial när jag dricker drink och äter mat och så. Första svängen, Hökaringen. Woo! Halloj. Hej, hur ser jag ens ut? Ja, men du är jättesöt, men vi har ju liksom fått det bordet du ville ha. Ja. Med utsikten. Men det finns inte den maten jag vill ha.
De har inte fått upp den på berget idag. Ingen fondue idag. Nej. Så att det fick bli en charkbricka istället. Det blir gott ändå. Det är tur att vi är här i flera dagar. Ja, jakten får ju fortsätta efter en fondue. Fondue. Och jag med mitt lilla pannband och mitt fluffiga hår här uppe. Det är så kallt så att ölen ser ut som... Alltså skummet har liksom stenat. Okej, dags att hugga in. Alltså förlåt, kolla här. Kolla här, det här är alltså skummet. Är ölskum lika gott som... Oj hörni, nu är man nere. Har man just druckit upp en till Aperol. Vad har jag åkt? 2 gröna backar först. Och sen åkte jag en blå. Och sen åkte jag en blå. Och sen en grön. Du har åkt från toppen till botten. Är inte det sjukt? Proud of you. Ja, och jag har bara ramlat en gång idag. Och det var en onödig gång. Nej! Onödig gång. Alltså jag hade kunnat gått ur den här dagen utan att ramla. Men jag blev lite feg så jag la mig lite ner bara. Så har du blivit nedskvätt med snö. Ja. In och kolla Klippas reel, hörni. Nej, så nu har vi druckit det här. Nu ska vi tillbaka till hotellet så de är på väg och ska hämta oss. Sen tänkte vi att vi går ner till spat en snabbis bara för att värma upp oss lite. Ta ett bad och ta en bastu, eller hur? Ja. Sen tar vi med er ner på byn och jag tänker att vi ska dricka, det fanns väl lite gluggaktigt eller någon typ av, något sånt mysigt. Kanske kolla in någon butik. Jag vill köpa någon sån här lite mysig choklad och typ någon te och sånt med mig hem. Så vi ska kolla i sådana butiker. De har ju apotek i Frankrike. Oh my god, jag har nästan glömt. Franskt apotek, hörni. Vi måste in. Se vad de har för utbud här i Medjed. Sen ska vi till Beef Bar. Och det här är ett väldigt känt ställe som ska ha... Jag vet inte om det var det. Men det ska ha massa gott kött och massa goda sides och så. Ja, väldigt sugen. Eftersom det inte blev fondue. Vad gör du? Kom nu. Jag sa att jag skulle stå där nere och fånga mig. Ja, men jag filmar, jag kan inte fånga då. Här har vi då vår otroligt härliga dörr. Och vårt rum. Alltså, brasan är tänd. Kolla vad mysigt. Så varmt och gosigt. Och så kolla ut här. The little view. Nej, väldigt mysigt, va? Ja, det är 10 av 10 måste jag säga. Ja, så jävla mysigt. Men nu byter vi om snabbt och så hoppar vi ner till spat, eller? Här har vi alltså en massage för hårbotten. 15 minuter för 1 och 4. Barber Stir. Nu är vi nere nästan i stan i alla fall. Ja! Så mysigt. Här ska vi äta imorgon på ett fondueställe. Vad heter det då? La Wax Negev. Nej, ingen aning. Men vet du vad jag känner? Nej. Det har inte kommit många nya turister idag. Nej, Alltså, jag tror att vi har stan för oss själva lite. Nästan. Typ alltså. För vi var ju här nere på stan när det var lov. Och det var ändå rätt mycket folk ju. Men nu, det är typ ingen här. Det är bara vi. Alltså det är vi och den här staden. Men de har ju såna här små butiker som ligger liksom längs med... Så mysiga. Alltså jag är på jakt efter en Vogue, franska Vogue. Släpper 2 gånger per år en så här trendspaning för året. Och då bad vi dem kolla vart den fanns här. Och då fanns den här. Så nu går vi in i den här mysiga. Det är så mysigt med såna här boutiques. Du gillar ju lite bookstores. Men kolla, jättemycket tidningar. De hade ju en där borta. Kolla, här är tidningen jag ska ha. Men de har lagt undan. Ja, jag vet. Men vi kanske ska köpa någon till. Alltså någon fin bara. Ja. Någon basar eller någonting. Det som är nice med den här, vet ni vad det är? Det är att man förstår fortfarande, för det står på engelska vissa saker. Det är här vi ska äta sen. Ja, just det. Här ligger Beef Bar. Här har vi Beef Bar. Men nu ska vi gå och kolla på te och kanske lite choklad. Vad låg det då? Okej, vad blev det? Jag har beställt deras den här supergrejen. Det är någon sån spets i pannkakan med choklad på. Och det här är hot wine. Hot wine. Cheers. Cool. Här får du en chokladpinne. Jag har ingen aning vad det är. Alltså, det såg ut som pannkaks... Det är ju våffla, ser du inte Ja, men det såg ut som pannkakssmet.
Jag tror att den är varm också. Oj, det där var gott. Det är som en krämig våffla med något på. Nu är det här emot egentligen att äta efterrätt innan mat. Du säger aldrig att jag får göra det här. Du brukar vara väldigt anti. Ät inte mätt innan maten. Hur mysigt? Men beskriv då, alltså är det... Det är exakt som en våffla fast fluffigare. Vänta. Hur går? Och typ Nutella... Ja. Nutella-choklad. Hur mysigt med alla så här lampor, allting så cozy. Men vi måste gå bort, det blir ännu mysigare borta. Kom. Alltså jag brukar inte tycka glögg är så gott, men det här var fan riktigt Jag vet, nice. jag tyckte också att den här var väldigt god. Men alltså jag är helt kär i de här små gränderna liksom. Jag med. Alltså jag älskar den här staden. Jävla mysigt. Snart är vi framme vid det stora torget. Men alltså kolla bara den här byggnaden här uppe liksom, hur det lyser. Ja. Och... ja, men de har ju också gjort en ljusshow i granen. De är också runt hela torget ju. Ja. Där har de en liten Hermes-butik. Otrolig liten by alltså. Visst. Och vet ni vad jag ser där? Farmaci. Farmaci. Jag tror att du är nästan gladare nu när du såg farmaciten när du fick våfflan. Och här borta ligger också min butik. Där vi ska gå och kolla på choklad och te. Nu har vi hittat butiken. Kolla vad mysig den är. Alltså det här ser verkligen gammalfranskt ut. Ja, du kan köpa allt möjligt. Vin, olika saker. Kaviar. Ja. Det här borde ju vi köpa. Det här är mynta. Alltså, jag älskar mynta te. Det här är då från Saint-Tropez med Jev. Här är från ett spa. Men ska vi inte köpa en Saint-Tropez? Kolla, och en... här är deras egna Medjev olika marmelader. Men vi vill ju köpa en Medjev marmelad eller en te te. och en Saint-Tropez. Ja, exakt. Men jag tror vi tar ett sånt här breakfast. Ett sånt. Och så tar vi Saint-Tropez. Okej, alltså hon franska tanten inne, hon älskade inte. Hon gillade inte oss, nej. Hon gillade inte att vi inte pratade franska. Kolla, här kan man köpa. Och de har bull också. Ja. Hittar du något direkt? Ja. Dels har jag hört massor om den här cold creamen. Men det här kanske är lite mer barn cold cream. Vi ska testa. Ja, men som fetare kräm som man blir svinglowy av. Perfekt säkert, den är kall. Ja, jag tycker vi ska testa den för att jag tror att den är lite som den här, alltså svenska Veleda. Det var en söt liten nallebjörn på. Ja, den var väldigt fin. Men här är mina favoriter. Den här, otrolig. Med lite neroli, visst är det? Nej, figg är det. De här är också otroliga. Alltså vadå, som man äter? Alltså... Ja, men den doftar det. Alla de här är också otroliga. Duschkrämer. De här, otrolig. Riktigt bra såna här stickmasker. Och sen har de även de här. Den här är en favorit med morot i. För det ger massa extra lyster. Vad är morot nyttigt? Alltså i krämer? Ja, visst. Och sen SkinCeuticals är ju också en otrolig. Här har vi också de här ju. Jag vågar inte ens uttala någonting här. Clohans. Clohan? Ja, vet inte fan. Men deras torrschampo är ju min favorit. Speciellt klassikern eller så ska det vara den som heter den här, Detox. Den är jävligt trevlig. Kanske blir en sån. En detox. Och så du behöver ju ha lite så grejer. Det är alltså såna här badbomber som de kommer i massa olika såna här. Ja, men ska vi inte köpa det och ha på hotellet då? Här. Refreshing med eukalyptus kan man ta på morgonen. Jag tar en bang. Ett stycke detox. Men vadå, de där är ju asmysiga. Ja, men då undrar jag, för här finns de på storpack. Men vi kanske vill ha små. Ja, vi köper styckes. För kolla, men jag skulle så gärna vilja ha den här Goodbye Stress. Är det med rosmarin eller? Är det? Mynta, rosmarin. Den såg jävligt trevlig ut. Hjärtis, vi har inget bad hemma men jag får väl göra det här då så länge. Kolla, en ny mask för dig. Har de ju här. Nej, jag gillar min shark. Och sen så är de här trevliga med alltså muskel relaxation. Det här, också jättetips om ni är i Frankrike. Bra märke för håret. Och även, de har liksom samlat de bästa här. För det här är också ett jättebra märke för håret. De här maskerna, det också är så jäkla trevligt. Cloudly. Här är ju moisturizers. Men vi har ju typ den här detox-grejen. Det här, stor favorit. Beauty Elixir, du hör ju. Bara namnet är ju trevligt. Här är ju bra för alla. Bioderma har alltså ett stick va? Jag vet vad jag tror att det är. Det här är så genialiskt i sådana fall. Kolla här. Här är det vanlig SPF. Alltså för kropp och ansikte. Här. Nej, här är för läpparna. Så du kan ha en. Så det är en 2 i 1? Så du kan ha en i backen bara. Och du visste inte om det här? Ja, men det här är kombistick. Revolutionerande. Face cream plus lipstick. Alltså förlåt, men det här måste ut på grammen. Alltså det här är så smart. Alltså om det är någonting i skönhetsvärlden som du inte har sett, då måste du köpa, tänker jag.
Sant, kära du, sant, kära du. Du skulle kunna jobba här. Ja verkligen. Deo, det är ju som vanligt Vichy, Biotel. La Roche-Posay har ju inte kommit med den här till Sverige än tror jag. Men den här är ju så bra. Speciellt när man är i kallt klimat. Den verkligen lugnar, återfuktar. Svinbra produkt. Så den tycker jag vi ska ha och mista oss med. Det finns ju mycket såna här lugnande krämer i Frankrike. Alltså sådana som stärker barriären och bara återfuktar. Här har de en hel hylla med SPF. Ser att jag zonar iväg ibland. Du glömmer inte att vi ska äta middag. Just det, middagen. Här har du din... Ja, min lilla shoppingbag. Tidningar, te, jam och hudvård. Jag hade också köpt massa ost om det inte vore för att jag måste ta med mig det hem på något sätt och det kommer lukta jätteäckligt. Så fina broderade såna. Vilket antiklimax. God morgon hörni. Jag står här och ska göra morgonrutin så ni får hänga med på den tänker jag. Vi börjar med såklart Clinisut och deras hypoklorsyra-vatten. Den här lugnar ju, antibakteriell och så vidare så att jag börjar alltid med den här. Den har hjälpt mig så mycket för mina små finnar som jag har. Så här brukar jag verkligen badda in det för det är det här partiet som jag får mina finnar. Och idag så ska vi ju ut och åka skidor. Jag ska ha skidlärare i 3 timmar mellan 9 till 12. Sen har jag bokat en överraskning till Krippa. Och det är att han ska paraglida ut över liksom bergen. Han har alltid velat gjort det här. När vi var i Åre så skulle han göra det. Men jag tror att det ställdes in på grund av väderförhållanden eller någonting. Och här är det jättefint väder. Så jag har bokat så han ska klockan 1 åka det så vi hinner följa med och filma i starten och så tänker jag att han får filma resten. Så jag ska berätta det här för honom sen. Så det blir kul att han ska få göra det äntligen. Det känns ju skitläskigt. Jag hade aldrig, eller jag vet inte, jag ska inte säga aldrig men. Nu tog jag Road och deras mist och bara mistade in lite. Och så tar jag Glow and Plump Chock serum från Glow ID. När man är ute så här mycket så tycker jag om att verkligen boosta med att återfukta. Så att trycka in lager. Ögonkräm och det kör vi Saturday Skin. En av mina storfavoriter och en av årets bästa produkter. Kör in den. Sen en ny favorit som också vann årets bästa. Det är den här. 3, 4, 5, jag vet inte vad den heter egentligen. Dr. Altea. Det här är en jättestor koreansk kräm som funkar jättebra för lite aknebenägen hud. Och även hjälpa till med små ärr och sånt för den har niacinamid i sig. Så hjälper till med porer, med ärr. Verkligen någonting jag behöver efter att jag får alla de här små pliterna. Och jag hade ett utbrott nu som varade i typ 2 månader. Och glöm inte hals och dekolletage. Nu har jag börjat med en ny grej och jag vet verkligen inte vad jag tror om det här. Jag tror ju verkligen på LED-ljus i ansiktet. Vet inte om jag tror på den här. Men det är i alla fall en borste med rött ljus i hårbotten. Så då brukar jag bara massera så här. Och det jag i alla fall tror på, det är ju stimulans i hårbotten. Så även om inte själva LED-ljuset i sig funkar så kommer i alla fall massagen funka. Så jag bara går in med den så här. Och gärna låta den liksom vara en stund på samma ställe. Speciellt om man har några problemområden. Men det röda ljuset det går ju verkligen in på liksom en cellnivå. Kickar igång. Hjälper till att läka inifrån. Så då håller jag på med den här ett tag och masserar lite lätt. Och precis som med de här som man använder i duschen så tänk inte så här liksom. Utan gå in lite. Massera in lite så här lätt bara. Så att det inte blir too much. Oj, blått ljus. Vänta, det här funktionen har inte jag sett. Då är det massage direkt, hörni. Oh my god. Den här var ju trevlig. Men jag får lite, när saker vibrerar så här, så blir jag lite yr. Så ibland tycker jag det är bättre om man ser det själv. Typ alltid med de här, ni vet, Foreo och sånt. Så fick jag alltid, blev jag alltså yr. Typ åksjuk liksom.
Massera in det här och sen ska jag gå in med hårbottenserum efter. Och sen så ska jag även gå in med återfuktande i längderna. Sen så ska jag köra lite Kerastase Genesis serum. Och den här är ju också en av mina årsfavoriter. Den här tar jag alltid, speciellt på de här delarna där man kan bli lite mer tunnhårig. Vid vikarna, den här främre delen liksom. Så in med det och sen massera in. Och den här kör jag varje dag. Har jag torrschampo eller någonting i, då kör jag inte den. För att då lägger sig en beläggning. Vilket gör att den inte tränger in. Så det ska ju vara på ett rent hår utan massa produkter. Så har du massa torrschampo och sånt, då är det bättre att du skippar den dagen. Och det är därför det är så viktigt också att detoxa håret ibland. För att få bort beläggningarna i hårbotten så sådana här produkter kan tränga in så vi kan få en bättre hårväxt. Mycket håravfall beror ju på att vi använder för mycket torrschampo, om vi har för mycket beläggning i hårbotten som vi inte rengör. Så där. Sen så ska vi återfukta längderna och idag så kommer jag använda Amicas Hydro Rush. Den misten. Mista i den. Idag var jag faktiskt skitdålig på att, eller i natt så sov jag inte med sidenmössan. Och alltså jag märker det direkt. Jag tycker att håret bak på huvudet går av direkt när jag inte sover på sidenörngott eller med sidenmössa. Så alltså tips till alla er som vill stärka upp ert hår. Använd sidenmössa. Det är fan den bästa uppfinningen. För att inte det här håret, ni vet hela liksom överhåret. Jag tycker det går av så fort man inte har någonting som skyddar det under natten. Och då går jag ändå in med olja och så på natten. Så jag borstar gentle. Börjar nerifrån, går uppåt och upp så här så att man inte sliter av några hårstrån. Den här kan du också spraya i din borste och borsta in. Perfekt också om man får väldigt mycket statiskt och frissigt hår och sådär. Skulle man kunna få en liten juice? Apple, orange or something? Ja. Aha, du var inte redo för film. De har så goda de här. I avsnittet med Chloé så var ju vi och köpte såna här grejer från det här stället. Och det har de här också. Så det här är en god orange juice. Lovely. Med Amicas spray, den är ju lite krämig, så om jag gör så här så blir den ju en kräm, ser ni? Så det här är ju precis som en krämprodukt, bara det att när man sprayar den så fördelar den sig. Så man kan inte heller ta för mycket av den, för att då blir den också lite fet i längderna. Så att var lite sparsam. Ni får ju prova er fram helt enkelt. Det jag har märkt i backen är ju att man verkligen måste vårda håret innan. Så det bästa är ju att köra i såna här produkter, återfuktande produkter som skyddar håret för liksom kylan. Och sen är det absolut bästa såklart att fläta håret så att du har allting samlat så det inte åker runt så mycket. Och sen nästan under hjälmen. Alltså under hjälmen skulle man haft en liten sidenmössa, ni vet, för att inte slita av. För fan vad hjälmen inte är bra för håret. Man kan ju köra en vanlig mössa. Men det bästa är i alla fall att få ner håret så här. Så att det hela tiden ligger så att det inte ryker runt. Det misstaget gör man ju då och då. Nu är jag liksom redo för en dag ute. Och nu ska vi gå ut, välja lite kläder. Se vad Krippis gör. Jag har Krippis, här ligger du. Jajamensan. Och sharkar dig. Det här är min nya bästa grej. Din nya obsession. Det är så skönt att det blir kallt under ögonen. Ja, jag vet. Den är faktiskt otrolig. Och så rödljus även hos dig. Jag har kört rödljus i hårbotten. Det är det nya. Sådär. Ja, det kanske också ska börja med. Så att jag inte blir flint. Ja, så flinten återhämtar sig. Ja. Är du pepp för dagen? Kul att åka skidor. Ja, jag ska börja ta skidlektion ju. Och du ska åka själv. Åka lite mer crazy. Det kommer gå bra. Ja. Men vet du, jag har en överraskning till dig. Okej. Ska jag också skidor? Vet du vad du ska göra 1:00 idag? Nej. Du ska paraglida. Nej? Jo. Va? Ja. Varifrån? Från toppen. Alltså där uppe där vi har ätit på restaurangen. Nej. Jo, det är sjukt. Fan vad gott, det har jag aldrig gjort det. Nej, jag sa det till vloggen innan att när vi skulle göra det i Åre så blev det ju avbokat. Ja, jag hade ju opererat knät så man fick inte springa. Det var det, ja. Just det. Fan vad kul, tack. Ja, visst. Det blir skoj ju. Ska du också göra? Nej. Men det blir väldigt skoj. Det ska ni få hänga med på. Så att vi ska klä på oss ner till frukosten. Och sen så ska vi iväg i backen och sen
paraglida. Nu bryter jag in här för att ge er lite härlig inspiration så här i början av året. Och den här delen av videon är ett samarbete och vi ska gå igenom den här härliga looken. Vi ska dels göra en bas som passar perfekt nu när det är kallt ute, men också är perfekt under smink. Och sen tänker jag att vi ska gå igenom en av mina favoritbaser med ett härligt blush, lite fake-fräknar, lätta ögonlock, glossiga läppar och så vidare. Så häng med så kör vi igång. Vi börjar ju självklart med en återfuktande bas och Bioterms serum som verkligen återfuktar. Sen Kiehl's och deras Ultra Facial. Det är en fuktkräm som har följt med mig så länge. Jag älskar även deras mask vintertid. It Cosmetic och den här foundationen har en så bra täckgrad och den har ju även SPF i sig, vilket är perfekt att toppa ovanpå din vanliga SPF. Lancomes serum concealer är perfekt vintertid. Den är ju lite tunnare i konsistensen och återfuktar, vilket är perfekt under ögonen och speciellt den här tiden när man som sagt har en torrare hy. Lancome och deras bronzingpuder. Det här har en så otrolig formula. Det är som lite krämpuder så det verkligen smälter in fint i huden som ni ser här. YSL och deras blush, ni vet att min favorit är färg nummer 44. Jag tycker den är så fin. Urban Decay och bara göra en lätt bas på ögonlocken bara för att få lite mer konturer. Jag tar en lite beigare på utsidan och sen så tar jag faktiskt den här som är lite kallare och gör fake-fräknar. Så du blöter bara en pensel, doppar den i färgen och sen kan du göra fake-fräknar. Och jag älskar ju brun mascara, jag tycker ögonen poppar så mycket och att man får en lite mer naturlig look. Sen tar vi lite YSL på läpparna och Armani och deras highlighter. Den här är så fin att ta inner corner på ögat. Du kan ta det på högsta punkterna i ansiktet och du får ett så isigt och fint glow. Så här har vi den kompletta looken och jag tycker det är så fint med det här lätta glowiga och alla produkter hittar ni såklart länkade här under videon. Ja, hallå ja. Då är man helt färdig. Då har man åkt med skidlärare i 3 timmar, utför 7000 backar och jag avslutade i en halv svart backe. Vad är liksom kontentan av det här nu då? Vad sa han om din skidåkning? Han sa att jag kan åka väldigt bra. Han tycker det är otroligt, jag lät mig så snabbt. Han sa du kan ta dig ner typ i vilken backe du vill i de här systemen. Du behöver bara träna på att luta lite mer framåt. Böja lite till. Men han tyckte jag böjer på benen bra nu. Han tycker inte jag behöver liksom överdriva. Jag har inte sett det efter den här lektionen. Men... Böja på benen lite mer. Och sen att jag inte ska vrida axlarna så mycket. Utan att jag ska försöka hålla dem mer rakt. Och våga lägga tyngd på... Ja, men det har jag lärt mig. Okay. Men det var också det här med att hålla stavarna lite längre fram. Tycker jag var jobbigt. Det är ju så jobbigt att hålla dem i luften så. Kan man inte bara få släppa ner dem? Alltså man vill ju inte anstränga sig onödan. Alltså, jag fick fan good vibes av honom i morse. Ja, och han var så här bra, lugn och mysig. Han var inte som Pierre. Jag hade ju en skidlärare innan som hette Pierre. Pierre var lite uppkäftig. Men han var också duktig. Men han var duktig på 2 olika sätt kan man säga. Ja, så nu sitter vi då här och du ska snart iväg. Alltså jag är lite, det är så här skräckblandad förtjusning just nu. Ja, det förstår jag. Men alltså, det är jävligt bra förhållanden. Det är blå himmel. Alltså det är ju verkligen... blåser inte för mycket. Nej. Lite mer uppe på toppen. Jag har varit och scoutat lite. Men att liksom bara springa och hoppa ut för ett stup med en drake. Liksom det... Ja, alltså jag skulle aldrig. Men min skidlärare sa att det var otroligt. Han har gjort det. Det du inte vet nu är att jag har ju bokat på dig också. Nej, du. I won't do it. Alltså jag är här och lär mig skidor för din skull, hjärtat. Ja. Och jag kommer inte paraglida. Det är också väldigt spännande för att man vet ju inte riktigt var man landar någonstans. Nej. Lite beroende på vindarna. Så att vårt hotells chaufför, jag ska skicka en GPS-point till honom. En koordinat liksom. Ja, när vi har landat. Så han bara, I will find you. Och du får sitta kvar på toppen och kanske äta något gott. Dricka något gott. Men... Jag har i alla fall hittat otroliga backar på den andra sidan här. Åh nej, är den uppe? Alltså jag ser ut som ett helvete. Åh herregud, jag är helt skakig. Ni fattar inte, det är påfrestande det här. Men du, var det idag vi skulle på afterski? Det vet jag inte.
Vi har inte varit på afterski en enda dag. Nej. Jag älskar afterski. Ja, alltså jag hoppas det är idag bara. Du vet, igår såg det dött ut. Ja, men jag kan skapa afterski själv. Ja. Ja, we'll see. Vi kan ju fråga våran driver, de vet säkert. Ja. Men ska jag ta med mig dem? Du ska ta med dig dem när du flyger. Det kommer bli en liten trevlig ride för dem att följa med på. Jag tror att jag är på väg till rätt ställe nu. Vi är uppe på toppen här. Här borta är i alla fall en skylt om att man kan hoppa ut. Så jag hoppas att det är rätt. Det här kommer bli coolt. Okej, jag har fått på mig harnesset och vi ska börja packa upp själva draken då. Och sen så var det viktigt att springa ordentligt och så kommer vi flyga ut här då. Nu hålls det på att riggas upp. Här har vi draken. Ganska likt när man kajtar. Och där sitter vi fast. Okej, hur känns det? Nu börjar vi tagga. Ja. Fy fan vad läskigt. Nu ska de liksom glida här. This is so nice. Yes. Ali. Well done. Ah, perfect. Here we are, guys. Magnifik! Vilken jävla frihetskänsla alltså. Det där måste alla som får chansen testa alltså. Jävlar. Smooth landing också. Aj, wow. It is. Jag har en jättemysig brasa där borta. Jag vet det, Daniel ligger och värmer mig av. Alltså jag bara myser här. Ja, så man håller på att lägga ut här efter dagen. Se vilka bilder som ska med för idag. Och sen håller jag på att lägga ut årets bästa produkter. Och då hade jag missat några. Så nu lägger jag en liten sån. Nu ska vi ju... Alltså det snöar så mycket i Stockholm, det är helt sjukt. Nu ska vi ner till byn och äta fondue. Tror att de har ost då? Alltså de måste ha det, för fan jag blir så sur om de igen bara... Nej, vi har inte fått någon ostleverans. Vad menar ni med ost? Ni är ju landet ost. Alltså, hur kan de inte ha ost? Får väl jag älskar att du också hämta. försökte flirta med. Kan du inte ta någon annan ost? Ja, jag bara, snälla kan du inte bara, jag vill bara veta, alltså känna känslan. Ta en annan jävla ost. Han bara, nej det går inte. Nu är vi framme. Alltså det är inte många gånger jag sitter och är så här mosig på restaurang. Inget smink och bara så mosar. Naturlig skönhet. Ja, tack. Hur känner du där borta då? Jag är väl minst lika ljusig eller röd och så. Men jag är jävligt pepp. Nu ska vi äta fondue. Ja, har vi fått tips eller? Ja, Borge har tipsat. Ja. Jag ska vinna och kolla vad hon har sagt. Alltså det är så mysigt. Det är ett riktigt gammalt ställe. Oj, vilken fin. Så vad fin. Med en liten alplogga. Ja, för mig blir det Cola Zero to start with. För att jag kom ju på att jag inte har druckit någonting idag förutom 2 Aperol Spritz. Och nu får vi hoppas att Borge har rätt här. För nu har vi beställt fondue för en hel by här. Hon bara, för mycket. Vi bara, men vi vloggar, vi måste få med, vi måste testa på film. Hon bara, OK. Så vad har vi beställt nu då? Så vi har beställt en bästsäljande ostfondyn. Det känns ju som ett måste. Men där doppar man ju typ bröd bara. Alltså det är bröd och ost. Ja, så är det en så sån jag känner att det är väl en förrätt. Alltså det tänker jag. Jag kan inte äta det till middag. Eller? Och sen har vi då beställt Chinese Fondue. fondue. Ja. Och då är det biff, ris, alltså lite mer mat. Och det kände jag mer var så här gott. Att man ville äta. Hon för att det var tittade ju gott. också på mig och bara så här: du kommer få äta. Och jag bara, Ja, visst är det lite gulligt. Det känns som ett så här, det här stället med kött i Paris. Alltså ett sånt genuint gammalt. ja, det är entrecote alltså, ja. och cappasåsen. Ja. Exakt, det känns som ett så här, det här är ett gammalt Väldigt fondyställe. cute så här. Alltså nu händer det grejer här. Nu händer det så mycket. Ett köttfat, vi har fått sånt där. Det är pommes. Han håller på tänder här. Ja, men var det här, ja precis, det här är ju då till... Det här är ju till Chinese fondue. Thank you.
Så att, Okej. ja, Och då tar det blir man ju liksom den. ingen förrätt och grejer här. De här, Eller kör man liksom. nu ska det fondyas. Ett stycke. Jag såg ju han lilla pojken på hotellet göra det. Alltså, förlåt. Bröd och smältost, vad tror du? Alltså jag kan bara tänka mig att det är så jävla gott. Du ser lika koncentrerad ut som jag gör när jag åker skidor. Det här är ju första gången jag käkar det här, tror jag. Ja, Oj. jag ser det. Ungefär samma misstag som jag med skidorna. Jävlar vad gott det var. Jag tror det skulle vara mycket varmare, men... Nej, den är helt perfekt ju. Okej, är det dags för dig att testa Chinese Yes. one? Rullat upp den. Lägger ner den. Vad har du för taktik när ni är inne i badet? Den blir snabbt varm. Det är varmt där inne. Nej, men sen då har jag då fått lite ris här. Jag ska lägga här. Och så tänker jag att man tar lite... Alltså tänk om vi gör helt fel. Att man så här ska göra små rullader. Men skulle vi inte typ ha läst på lite om det här innan? Nu sitter vi och lär alla bara så här äter man pommes. Exakt. Alltså det här kanske är jättepinsamt. Vad är det här? Jag tror det är pepparkorn. Är det? Ja. Skämtar du? Nej. Ja, alltså typ kapris / peppar. Okej, men nu är den här klar. Ja. Sen ska jag äta den här lilla goingen med alla mina tillbehör här. Och även om det här är stark peppar nu, då får du göra det för kameran. Jättegott. Hallå, nej, de gick förlorade båda två. Nej, men Där. du får inte slösa brödet. It's back. Hallå, osten rinner inte av nu bara. Nej. Han flyter runt där nere. Ja, Är det foodie dansen? 10 av 10. Hjärtat, nu kom servitören och frågade vad det var vi höll på med. Nej, han frågade... Oj, nej, men nu kastar jag ost överallt här. Han frågade om vi visste hur det gick till. Jag har då suttit och ätit de här grejerna. Jag har ju precis lagt upp allting på tallriken. Och han bara, vad gör du? Alltså de här lägger ni här i liksom er gryta. Annars smakar ingenting, någonting. Och sen kan ni liksom, det här köttet, det lägger ni bara ner där och så äter ni det med såsen. Men vadå, jag tycker, ska vi lägga i allt eller? Jag tyckte det var jättegott. Ja, alltså... Det var exakt det jag sa, så här, ska vi sitta och lära dem fel? Tänk alla som kollade, de bara oj. Nej, men jag tar lite sånt här också då. Ja, men du ska ha den där såsen i också. Nej! Han- Trippelsåsen var ju... Alltså jag vill säga att han sa att man skulle lägga ner allt, men Nej, du är ju han fondydrottning. la de här 3 här. Du får frågan i sådana fall, för jag tror inte den ska med. Nu kommer det här köttet vara jättegott helt plötsligt. Vi sitter och käkar helt utan någon smak. Jag tyckte det var okej. Också att han frågade lite snällt så här, ska jag flytta lite saker på bordet? Jag bara, nej men det är lugnt. Han bara, jo men Ja. jag ställer de Han här. var så här, ni ska ju vara klar med det här, för ni har ju alltså... A few moments later. Varför luktar det så bränt? Jag visste att det var något fel. Åh nej, nu blir jag så fucking orolig här att vi har bränt på något här. Men han sa ju det. Ja, nu blir jag så jävla oroad. Låt den här ligga och koka där nu. Ja, jag tar med en ostbit så länge. Det luktar jättebränt. De kommer kasta ut oss. Nej. Var det godare nu? Ärligt nu. Men du, Ja. jag vet inte för jag åt ju alla ingredienser sist också. Råa. Jag gjorde det nu med. Jävligt frans måste jag ändå säga, att du liksom bara tog allting rått och bara... Ja! Så här har vi gjort innan. För kul. Vi måste ju äta det här en gång till i backen så vi kan få briljera lite. Ja! Vi behöver inte visa det. Nej, alltså imorgon i backen. Elin, klipp. Yes, hjärtat. Då var det nästa grej då. Ja. Vi bara, nu har vi ätit upp allt det här. Ja. Och han bara, ja jag kan inte plocka undan det nu, ni ska väl äta nästa. Yes, we are. Så tydligen då ska man ta den kryddan vi har gjort här i. Soppa ja. Så ska vi göra liksom en poke bowl. Nej, han sa att vi skulle hälla det över riset och dricka Ja. som en soppa typ. Det är väl en poke bowl. Så vi skulle ju säkert inte ha ätit riset till, utan vi skulle väl ha druckit det som en jävla Nej, soppa det var, eller något. och det var ju därför hon tittade på mig så konstigt när jag sa så här, ska vi inte ha ris? Ja. Så Åh, att, det är allt så pinsamt, jag dör. Det här hade ju Vorge kunnat tipsa oss Ja, om exakt. innan. Man För nu ska tog de bete det här riset som vi inte ätit. Ja, men nu får vi se vad som kommer. Vorge, nej det där skulle du ha berättat för oss. Nu sitter vi här och ser dumma ut. Åh jävlar mitt hår ser ut. Har vi inte sagt något? Det ser alltid ut så. Tack. Okej, så att nu ska vi då ta
Det här är då resten av liksom, som en buljong. Så man skulle inte ta riset innan. Nej, pinsamt. Oj, gott. Var den god? Det är ju som en köttsoppa. Alltså, det är samma liksom, smak som en riktigt bra köttsoppa. Det här köper jag. Är det gott? Ja. Också perfekt så dagen, alltså, om man gör det här till middag ska man äta det här dagen efter till lunch. Jättegod buljong. Lite vin på det här nere. Då har vi beställt in sorbet citron. Jordgubb blir det för mig. Jag kan inte visa mig bland folk. Vi har ju filmat det i 1 timme. Nej, det är så pinsamt hörni. I need to go. Hemma igen. Fondue. Gott. Mättande. Mättande. Helt slut. Men jag är sugen på lite godis kanske. Jag såg att det fanns där borta i baren. Nej, alltså jag äter så mycket. Det är så mycket. Men okej, ett betyg innan vi lägger oss för kvällen. Vi ska kolla på Emily in Paris, dricka lite te, äta lite godis. Nej, men alltså, jag tycker det här stället var 10 av 10. Det var verkligen så här familjärt, lite ruffigt. Det var verkligen så här stora tjocka träbord. Det var liksom bara slänga in saker. Det var så mysigt och jättegod mat verkligen. Men jag tyckte liksom inte, vi bad ju om att få äta liksom ostfondyn som förrätt. Ja, Och jag men och inte att hon var så såhär, jävla åh mäktigt. gud det är så för mycket för er. Men vi åt ju upp allt. Ja, fast jag är för jävligt mätt också. Ja, jo men alltså vi åt ju ändå upp. Ja, men är inte det lite så här svenskt nu ska bli minst? Kanske. Ja du. Ja. Okej, vad väntar imorgon? Imorgon ska vi gå upp klockan 6:30 och sen ska vi äta Nej. frukost och sen ska vi åka skidor. Kristoffer, det ska vi inte. I morse var vi uppe tidigt. Ut till backen hela dagen. Okej, ska vi sträcka oss till 7 imorgon bitti? Imorgon så tar vi en lugn morgon. Äter god frukost. Och sen åker vi ut i backen. Men skulle inte jag få Sitta leka vid med en en skidlärare imorgon? Det Jo, har jag inte men bokat. varför har du inte bokat det då? Ja, det har jag glömt. Ja, då får du boka det senare Men på dagen. jag tar med mig dig istället. Det blir bra. Vi går upp i 6:30. Yay! Okej hörni, godnatt så ses vi imorgon. Hörde du att hon sa till mig, vill ni ha ert vanliga kaffe? Nej, kommer du läsa det? Ja, och du ska läsa The New York Times. Nu har vi fått in crepes och så ska vi ha deras Nutella. Hallå? De har alltså skalat dina ägg. Det är det sjukaste. Hörrni, god morgon igen. Det snöar. Alltså idag snöar det så mycket. Men det är ju tur för oss för vi åker ju hem idag. Så att vi... Alperna, alltså backarna behöver ju mer Ja snö, verkligen, alltså det har ju varit så lite egen snö. Så att nu så ska vi strosa runt i stan lite. Jag ska köpa mer te för att jag tyckte det var så gott. Ska köpa mer lite choklad om vi hittar. Ja, bara mysa runt och sen tänker jag att ni får följa med på vägen tillbaka, flygplatsen, kanske man hittar något trevligt. Det vet man aldrig, taxfree vet ni. Så att nu ska vi väl bara mysa runt här i snön. Alltså det snöar så mycket. Men alltså stan blir ännu mysigare. Ja. Alltså ni såg ju hur det såg ut på kvällen senast. Men alltså nu när det kommer ännu mer snö, alltså det är verkligen... Ja, det kommer ju vara svinmysigt här ikväll säkert. Massa härliga bakverk. Det här är ju deras specialitet. Det verkar vara maräng utanpå och sen är det choklad i. Vi måste testa någon sån här grejer. Sen här har de ju såklart massa såna här mixade choklader. Och sen har de ju massa sånt här gott. För de kommer också i såna där. Nu är vi då inne på ett ställe som har så trevliga grejer. Kolla här. Det här är såna här kapslar som man har till sin Nespresso-maskin typ. Ja, det här är Boost, så det här har B3 God smak också. guarana, lemon pie. Så då finns det olika såna här. Här är Cure som har magnesium, lite olika grejer. Så då kommer de att bli såna här. Så det blir som ett te typ. Och sen finns det massa såna här. Den här köpte vi bland annat i
Paris tror jag och Chloé. Så det här är en choklad som har olika grejer i sig. Här är en av mina favoritborstar som också finns på NK. Och sen här finns det ännu mer från de här. Här har vi då någon också. Ja, alla de här är väl choklad. Så finns det olika typer av choklader. Jag ska det stå Great Taste nere i. Ja, det är väldigt mycket spännande grejer hörni. Här har vi SPF. Ganska söta såna här små, vad heter det? Necessärer. Så har de massa olika såna här, vad heter det, pinnar. Doftpinnar? Jag tror det är det. Eller så är det sådana man eldar, du vet. Och sen såna här doftpåsar. Mycket trevligt ställe faktiskt. Är det så mycket snö? Ja, helt sjukt. Nu får de fina backar sen. Tillbaka på hotellet innan vi ska åka hem och man är helt snöig. Nej, man vill ju inte lämna det här otroliga hotellet. Här är ju då lilla loungen där vi brukar sitta, mysa. Och nu håller de på att prepare our car med väskorna, sopa av den och fixa den. Den här öppna spisen, alltså jag har aldrig varit med om en öppen spis med så mycket värme. Nej, den är helt sjuk. Det blir så varmt. Ni ska få se det. Jag ska bara vända kameran strax. Jag tänkte att vi skulle smaka de här kakorna som vi köpte, som är deras specialitet. Här har vi då lilla brasan, mysigt bord. Jag har de här på mig. Och här brukar man då sitta och dricka sin afternoon tea. Det blir så varmt av brasan så att de till och med öppnar fönstret där ute. Så ser de ut. Då ska jag vara först. Ja, maräng och choklad. Ja. Den är god. Jättegod. Jättegod. Oj, den var supergod. Som en god maräng och så här luftig choklad inuti. Väldigt, väldigt god. Jag köpte en större påse. Jag köpte en stor påse. Då är vi på flygplatsen hörni. Det var ju ett regn och väder när vi åkte. Och nu är vi ju då i Schweiz, förstår ni. I Switzerland. Men alltså terminalen i sig, jag trodde det här var liksom världens lyxigaste land. Ja, det trodde jag med, men det ser ju som skit, ska jag berätta. Nu är man ju sugen att köpa lite choklad eller något gott. Det är ju det de är så kända för, va? Ni vet att Toblerone också är från Schweiz, va? Det har jag kollat ut. Och att det är ett berg. En alptopp. Ja, en alptopp. Kolla, här har du någonting. Varför skulle jag ha den där? Jag vet inte. Här är en sån här också. Fickkniv. Som också är väldigt känd. Härifrån. Små godisar. Maltesers, det är en av mina godaste godisar, ska ni veta. Swiss Dream. Goda eller inte goda? Ser goda ut? Ja, det är såna olika. Det vet jag inte om jag vill ha. Jag tyckte liksom de här såg godast ut. Du vet att de har dina favoritklubbar där borta? Swiss Chocolate. De har Chubba Bubba eller vad de heter. Var? Chupa. Ja, chupa. Vet ni, jag får sån beslutsångest när det är så mycket saker. Då kan jag inte välja något. Här kan man då köpa egen fondyblandning. Smart ju. Kolla, här hade vi kunnat haft vår egen lilla fondy. Här är ett av mina favoritmärken där man kan köpa de här fina sjalarna som jag har. Kolla vad fint, de har även strumpor. De har riktigt mycket trevliga grejer. Hörni, hej från Sverige. Alltså, vi åkte liksom raka vägen ut till landet och nu håller vi på att göra breakfast burrito. Så vi tänkte att vi visar er den och sen säger vi hej då för den här vloggen. För det här är så jäkla gott. Ja, då ska vi se här då. Då är det viktigt här. Man gör en äggröra. Man steker, vad heter det här? Salsiccia. Ja, man kan på... Alltså jag tror att det ska vara frukostkorv egentligen, ja, precis. Men vi har inte det. Och på mina bilder så var det ju som en färs. Alltså, de hade öppnat upp den. Nu vill jag skära dem så. Ja, whatever, ni gör den. Och sen här så är det en salsa som man ska äta till sen. Du har improviserat med majs. Och sen är det ju lök och paprika. Men det ska man ju steka. Ja, men det är stekt. Ja, det är stekt. Det är mycket som händer när du är här. Look at this, so good, so good. Ja, och sen här då är en cheddarost med lite chili. Så nu ska vi bygga ihop dem, va? Ja, och det är här jag lämnar. Det är till mig. Nu lämnar jag över. Jag har berövat någonstans. Ja, let's do this. Det man gör då, man kan lika gärna ha blandat allt det här i en och samma. Så man inte behöver göra så här. Man lägger lite så. Sen har man lite... Den där är din för den är snål, ser jag. Vadå, jag vill ha mycket mer, jag tänkte. Men man får inte heller göra dem för stora, ni vet ju, det blir ett problem. Så lägger man lite ost över så här. Osten är en väldigt stor del av det här, ska jag säga det. Sen... Ska du ha avokado i? Nej. Nej. Sen ska vi vika ihop den. Vänta, man gör väl så här, va? Ja. Ja, kanske gjorde lite för lite min.
Det var det jag sa. Nu så kan man lägga dem här i ugnen eller steka på dem lite. Så att de liksom smälter sin ost och så. Perfekt. Nu gör vi min då. Då tillkommer den där. Får jag lite runda korvar också så att det blir liksom olika texturer i. Jag vill också ha lite sånt i också. Det enda som jag inte, eller som jag glömde köpa, det är att man ska ha en så här hot sauce också. Alltså typ en så här mexikansk. Den där kommer bli mycket enklare att vika. Är det så? Japp. Så får man inte vara rädd, man måste ta i det. Ja, men det finns ju något sätt hur man ska göra de här. Ja. Jag måste läsa på. Det här är under all kritik vi håller på med. Nu har då Krippa kollat på hur man ska rulla in en burrito. Då tar man in sidorna först. Så. Och sen viker man den så. Och så viker man in den. Och sen ska man rulla. Fy fan vad svårt. Ja, det är bra. Ja, det är bara helt öppen där. Med en korv som sticker ut. Han pratade ju också om att man skulle ha burrito rolling skills. Det kanske man inte riktigt har. Nej, fuck. Den här känner jag, den kommer bli bra ändå. Jag smakar inte. Ja, du har verkligen det. Jag har köpt också en ny grej som vi ska testa på dig sen. Som tar bort alla porer. Allt i porerna ska bara åka ut. Can't wait. Sen har jag även köpt den här som ni har tjatat på mig om. Som jag ska se om den kan ersätta K18 och det torrschampot. Det tror jag absolut inte, tyvärr. Men vi ska testa den ändå. Alltså så här fula ska de inte vara. Vi får klippa in hur det ska se ut igen. Okej, min blev lite feg. Alltså lite platt. Min blev perfekt. Din blev stor. Okej, try. Lika bra som i USA. Det var jävla gott hörni. Majsen var det som satte pricken över i. Alltså testa breakfast burrito alla där hemma. Det är så jäkla gott alltså. Nu vill vi tacka för oss. Verkligen. Och för att ni har tittat på den här videon. För att ni har följt oss i Alperna. Och vi hoppas att ni tyckte det var roligt. Att du överlevde också. Ja, jag överlevde Alperna. Alla ben är Hela. hela. Ja. Tack snälla för att ni har tittat.